Ted Gärdestads första kärlek misstänkte hur det stod till. Åratal senare fick hon reda den hjärtskärande sanningen. Ted Gärdestad var flickidolen som blev kär i kärleken. Under sitt liv hann han vara gift 2 gånger och sambo 4, men varje relation blev kort. Det senaste avsnittet av Nöjesbubblan handlar om Ted och kvinnorna i hans liv. Ted Gärdestad slog igenom som 15-årigt underbarn och blev flickidol över en natt. Låtarna som tog honom till toppen var genialiska melodier med kärleksfulla budskap. Sånger som "För kärlekens skull" och "Jag ska fånga en ängel" lever i högsta grad kvar än idag, och numera har Teds namn i det närmaste blivit synonym med själva ordet kärlek. Men trots en livslång fascination, på gränsen till besatthet, av kärleken så hade han själv svårt att få det att fungera med långvariga relationer. Han var gift 2 gånger och sambo 4. Men samtliga relationer var kortvariga. Nya avsnittet av Nöjesbubblan tittar närmare på Ted utifrån hans relation till kvinnorna i hans liv. Hur formades Ted av triangeldramat mellan honom, första kärleken Helena Anliot och Björn Borg? Och vad säger hon själv om alltihop nu 40 år senare? Hur gick de till när han som 20-åring gifte sig med Lotta Rammel efter att bara ha känt varandra några månader? Varför gjorde de slut, och är det sant flickorna i Teds fanclub var så avundsjuka att de gjorde vododockor av Lotta som de stack nålar i? Hur var det att få barn med en man som gått med i sekt och att se honom långsamt gå förlorad? Men också, skrattet, glädjen och kärleken. Förälskelse vid första ögonkastet och att finna en tröst i sorgen. Artikeln Ted Gärdestads första kärlek misstänkte hur det stod till. Åratal senare fick hon reda den hjärtskärande sanningen är skriven och publicerad av Nöjeslivet.